Nej, säg inte att det är en sån där jävla katt. Jo, det är. A long while. Morgoth. Ja, du, Morgoth är dödan. Long and hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand. Ursäkta. Var det ett hot? Holy shit, det har jag gjort. Det har jag gjort. Alas, I am returned. Han har ett lejon. To be granted audience once more. Du tror att din mind has been blown, men sen inser du att den blev precis blown. Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord. The last Elden Lord. Ja, nu har vi ett problem. Åh, oh, fort! Oh, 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 oh. Ah! Spring, gud. Gotcha, bitch. Du, jag kanske hoppar tack, jag. Jävla bitch, vad snabb han är. Gotcha, bitch. Nej. Distrahera honom. Mimik. Kom igen, nu vänder jag. Nu dör jag. Ability. Han kör ability, då kör jag. Nej, jag har ingen stamina. Fuck. Nice try. Nej! Vi får inte stå på varann. Bra, jag kör också ability. Let's go. Dubbel, trubbel. Ja. Bra där, jag gillar det jag ser. Biggus, dickus. Jag kör också ability. Let's go. Ability. Fan, jag missade, tror jag. Jag missade. Nej. Ja, men. Nu dör jag. Jag missar. Jag tänkte säga, han måste ha mer än en fas. Han kan inte vara en fas, eller? Jävlar, hoppas inte jag ska slås mot lejonet nu. Jo, det ska jag. Jag ska slås mot lejonet. Thou didst me good service, Sirach. Nu har han fått nog. Okej, nu kanske jag vill ha min mimic. I've given thee courtesy enough. Okej. Om biceps storlek säger något om en man, så är han mer av en man än mig. Jag är helt ärlig. Det är ingenting jag skäms över. Now I fight as Horaloo. Warrior! Du, jag har mainat Warrior i typ 8 år, så. Dejon! Bort! Fuck me, där dog min mimic, jävla bitch! Nu dör jag också. Nu är jag död.
nu är jag död. Nej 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 kör vi här. Biggusticus. Svaret är alltid mer Biggusticus. Kom igen nu. Kolla här. 3, 2, 1. Dodge. Oj, oj, oj. Där vände han. Han drog en 360. No scope. Nice try. Det är ont, det är ont. Bort, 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 bort. Snälla. Bra där. Fort, han är fas 2 nu, fas 2. Yes! Holy shit, vad bra det går. Kom igen nu, skip this shit. Let's go, jag vill ha blod. Börja med ability, jag gillar det jag ser. Nej, varför kan jag inte slå han för? Hoppa tack. Varför kan jag inte slå han där inför? Vad fan är det för jävla... Nu dör jag. Fuck, snälla ut, snälla, bra torch. Fuck, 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 fuck. Snälla, inte mig, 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 inte mig. Det där ser ut att göra ont. Ja, det är ju. Nej, men det här är orimliga mängder hoppattack. Inte ens jag gör ju så här många hoppattack. Och jag har ju fan skrivit boken på hoppattack. Väntar vi ett tag, för han tar ingen skada. Vet. Nej, snälla. Ett vet alltså. Nu dör jag. Nej, snälla, nej. Nej, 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 snälla. Åh, nu dör jag. Healar. Det är dumt att heala, men nu gör jag det. Jag visste det. Jag vill ju tro att om jag gör det här nu först så får ju min mimic den också, eftersom att han blir ju jag. Så nu får ju min mimic de här också. Kom igen, nu kör vi Biggusticus här. Vi har bråttom. Dodge. Åh, han kastar yxan. Han har ju fan spelat God of War, den här killen. Hoppa tack. Nu går inte lika bra som sist. Det går inte lika bra som sist. Han vänder sig om. Nu dör jag. Nej. Det går inte alls lika bra som sist. Jag blir kaxig. Don't get cocky, kid. Bra där. Stagger. Du låter, du är fan i den. Jävla bitch. Han tog stagger. Okej, det går inte så bra som jag vill, men det går i alla fall. Nej, det här är ont. Undrar jag om jag kan undvika det där. Jag tror inte att jag kan det. Det här gör så jävla ont. Hur? Nej, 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 nej. Jävla fan, han kör ju många mer hoppattack än mig. Åh, herregud. Nej. Jesus. Nu dör jag. Kom igen nu. Biggusticus, vi har bråttom. Jag vill inte att du ska dö. Jag vill ha dig i andra fasen. Det du inte vet är att jag har platinum i God of War, så du kanske inte ska försöka kasta yxan på mig. Jag missar alldeles för mycket. Jag vet inte varför jag missar så mycket för. Kom igen nu.
snälla, snälla, nu blir det andra fasen bra. Okej, okay, jag har ganska mycket liv. Ganska mycket liv. Behöver jag heala? Ja. Ta inte mig när jag healar. Vad är det för jävla beteende när jag står och healar? Åh, han preloadade. Nej, han tog ingen skada. Min mimic preloadade en ability. Nej, nej, nej. Snälla, bli inte kaxig. Slår då? Varför går han i slow motion för? Min mimic börjar RP-gå. Oh, shit.